Jag har leukemi, ALL. Och jag har varit sjuk i lite drygt 2 år. Varför tror du att barn får cancer? Ja du, det är en miljondollarsfråga eller miljonkronorsfråga. Varför får barn cancer? Man kan säga så här rent generellt att barncancer är inte alltid som vuxna cancer. Barncancer kommer ofta med utvecklingen av kroppen på ett annat sätt. Och därför försöker vi titta på just vad som går fel i utvecklingen av kroppen. Därför så blir behandlingen lite mer, vi testar oss fram och testat oss fram på ett annat sätt än med vuxna cancer. Dessutom är barncancer tack och lov ganska ovanligt jämfört med vuxna cancer. Vilket gör att det är mycket färre som man kan studera. Så det är liksom behandlingen av det. Men varför? Som forskare frågar vi oftast hur man får cancer. Och det är den frågan som vi försöker besvara. Och hur är sannolikt så att det blir någonting fel i utvecklingen och därför får barn cancer? Men vissa barn föds ju av cancer. Exakt. Vissa barn har cancer jättetidigt. Det finns de som har det precis när de föds egentligen. Och då tillhör det ju alltså utvecklingen snarare än åldrandet. Så det är det som är skillnaden. Så som barncancerforskare så tittar vi mycket mer på utvecklingen. Medan de som studerar, och det gör jag också lite grann, vuxna cancer, då tittar man mer på åldrandet och de mekanismer som misslyckas med att skydda oss från cancer. Så det är liksom 2 olika principer. Är det begripligt? Är det jättesnurrigt det jag säger? Det är begripligt.